60 kronor bättre. Håll in så öppnar 40. Höger lite kul, 70. Korta vänster grus lite, 250. Fyra vänster grus lite, håll in. 200. Höger minus, boll in, grus lite efter tal. 60. Öppnar ni lite lite grön till 6 vänster minus, lite 5 höger minus, 20 ni på kort fyr plus väg, det ligger huslig. Till 4, 12 vänster plus, 120. Höger blinkgrön, 20 kort 6 vänster, 44 höger minus, minus, val in 90. Vänster minus, val in 40, mitt blinkgrön 50. 5 vänster minus 40 som nyper lite. Thank you.
Fenster schütteln. Und dann hat er was der Nummer 6 minus 40 och nummer 3 minus 8, 6 minus 40.